Mitt namn är Angelica Meistedt. Jag driver Sveriges största vandringsblogg med syfte att fler ska komma ut i naturen och göra det oftare. Du har både aktiviteten, det går att hitta utmanande vandringar som helst. Man får igång kroppen, stärker kroppen. Samma landskap kan vara helt olika beroende på väderlek och år. Det finns tillfälle att hitta lugn och ro. När jag sitter med ett problem framför skrivbordet och datorn hemma så är det när jag lämnar det och går ut och går en promenad som faktiskt kreativiteten och lösningarna kommer. Min absoluta favorittur är här hemma i Sverige, uppe i Lappland. Och då är det en sträcka längs med Kungsleden. Den går i höjd mellan Kiruna och Abisko. Då går man genom dalar. Man rundar Kebnekaise och går förbi fjällstugor längs med vägen. Det är en fantastisk miljö som jag skulle rekommendera alla att gå i någon gång i livet. Men vandring för mig, den är som allra bäst. Det är när man bara kan kliva ut genom dörren och gå rätt ut i närområdet. Vara borta ett par timmar och sen komma tillbaka. Det är det enkla friluftslivet som är som allra bäst och det som finns till i vardagen. Det är enkelt att ta sig i Sverige med tåg och jag skulle uppmana alla att komma ut mer i sitt närområde, våga upptäcka det och framförallt att våga uppskatta det som finns nära. För det första har jag alltid med kniv och tändstål. Med hjälp av det så kan jag lösa de flesta situationer som uppstår längs med vägen och jag får enkelt upp eld. Sen har jag alltid med mig en vattenflaska. Och då har jag en typ som är lätt att skruva av korken på, som har en stor öppning. Så att det är lätt att fylla på vatten i en bäck som man går förbi. Och sen ser jag också till att den kan ha varmvatten. Så att man, om man sover i tält på kvällen, att man kan hälla i varmvatten. Och ha den som ett litet värmeelement på magen när man ska sova. Idag så kan vi se att allt fler målgrupper kommer ut i natur- och friluftsliv. Vi har gått lite från det här att man ska bära tung packning, äta frystorkad mat och gå långt till att man bor på fjällhotell, man sover i sköna sängar, går ut på dagsturer och sen kommer hem till stationen och äter trerättersmiddag. Jag tror jag kommer fortsätta lite i det spår som vi är på idag. Ännu fler kommer hitta ut till vandringsleder och till den lugn och ro som finns i naturen. Man kommer behöva hitta någonstans där inget pockar på uppmärksamhet. Där man hittar återkoppling och där man samlas på ett annat sätt och faktiskt pratar med varandra. Och för det är både friluftsliv och natur precis det som erbjuder de möjligheterna. Det finns en tur som jag drömmer om att göra i framtiden. Och det är att vandra sträckan ut till Everest Base Camp. Att komma nära det som är det allra största berget i världen. Och se det liv som finns omkring berget, de människor som lever där, de som kommer dit och klättrar. Det vore någonting som jag verkligen, verkligen vill göra i framtiden.